Äntligen! Kom alla! Naturens ljuvliga varelser! Här igen! Apollo Mirakelsyssen! Wow. Men vad är det, Ers Majestät? Ibland vill jag bara vara ett helt vanligt litet bi. Förlåt, jag vill inte skrämma dig, Ers Majestät. Jag kommer snart att krönas. Jag blir drottning över bikupan. Vi slår till ikväll. Där är du, Ers Majestät. Är det någon som har sett drottningen? Därför kommer jag att bli en nya drottning tills vidare. Hur så? Apollo. Marguerite. Fortsätt jobba! Hon tömmer den på alla resurser. Bikupan dör och det är ju trädgården med. Vår värld kommer att gå under. Kom nu! Vi ska rädda er drottning! Haha! Mot bikupan! Det krävdes en främling. Apollo! Den där syssan är helt galen! För att få dem att förstå. Kalla in förstärkningar! Nu ska vi visa dem vad vi går för! Vilket mod de bar inom sig. Lustiga små kryp. Det. Ja, då får vi göra det på det svåra sättet. Biopremiär 14 september.